Men tillbaka till en ny video. Idag tänkte jag spela in månadens empties för november. Det har tagit några dagar, för en dag då vaknade jag upp och var helt röd i det här ögat. Och jag är fortfarande lite irriterad, men det har blivit bättre. Så idag har jag vågat sminka mig i alla fall. Och jag har faktiskt Technics palett på ögonen. Och fina färger. Men vi dyker in. Jag har ju min lilla Look Fantastic-låda. Och lite andra produkter bredvid. Så det är ju några stycken. Det är ju mest små produkter eftersom jag får hem, ja, både Glossy Box och Look Fantastic och så vidare. Så det blir lite prover och sådär. Men jag tänkte börja med dem. Eller med dem. Två större produkter som inte fick plats i lådan. Och då är det den här. Det är en body lotion från Kantu. Luktar sjukt gott. Den är lite tjockare. Lite mer, jag skulle säga att det är en blandning mellan lotion och body butter. För den är en väldigt krämig konsistens. Man blir jättemjuk och den luktar fantastiskt gott. Och jag tror den kostar runt, ja, hundringen eller någonting sånt där. Och jag tror Coco Panda har dem. Och jag har sett att de har kommit in med en ny med shea butter. Så jag funderar på att beställa den, för jag är jättenöjd med den här. Och nästa produkt är en torrschampo, heter det. Från Batiste. Den köpte jag på Normal. Det här var en jättestor flaska. 350 ml. Kostar också runt 100-ringen, tror jag. Jag tycker det är ett bra torrschampo. Jag har det i nu. Ett annat då. Fast som luktar kokos. Ja, jag tycker håret blir fräschare, eller ser fräschare ut, om inte annat. Och få textur, så man får väldigt mycket volym. Så absolut, köpa igen. Ja, ett bra budget torrschampo, helt enkelt. Och sen hoppar vi in i lilla lådan. Då är det ett litet ansiktsvatten ifrån Pixi. Fick jag i en Look Fantastic. Jag gillar inte doften. Jag tycker den luktar tant. Och ja, jag vet inte. Jag har inte så mycket att säga om det. Det var svårt att veta när det är en sån pytteliten. Men den är helt okej. Okay. Men luktar tant. Så jag skulle inte köpa full size. Det är bra när man får prova dem, så man vet om man tycker om produkterna eller inte. Sen kom jag ju på att jag tappade under lite produkter under badkaret. Så det är en liten hårmask ifrån Yves Rocher. Nu räckte ju den här bara till en gång, eftersom jag tappade den under badkaret för länge sedan. Men håret kändes mjukt efteråt och sådär. Men jag tror inte jag skulle köpa den igen, för den liksom gjorde inte speciellt mycket, om man säger så, efter en användning. Men man brukar ju känna ganska snabbt om man tycker om en produkt eller inte. Sen är det en body wash ifrån Bubble Tea. Fick också i en Look Fantastic. Jag köpte ju 5 boxar förut. Det är i doften lavendel. Och så är det med citrus. Jag är inte så stor fan av lavendel. Men den här var okej. Eftersom den var blandad med citrus.
Man fick ta ganska mycket för den löddrade inte. Och jag gillar när jag löddrar, så skulle inte köpa igen. Sen har vi en liten hårolja från Bynor. Det är ett svenskt märke. Och de producerar i Sverige också, tror jag. Ja, jag tycker mitt hår blev mycket... Det såg inte lika torrt ut och mina toppar gick inte av lika mycket. Så, och det här var också väldigt billigt. Runt 70 kronor tror jag den kostade. Och ja, den skulle jag kunna tänka mig att köpa igen. Ja, just det, ja. Jag länkar produkterna också i beskrivningen. Och de flesta är reklamlänkar, så ni får jättegärna handla via dem. Och sen har vi en deo från Rexona. Jag brukar köpa de här på dollar, för det är 2 för någonting. Och ja, jag har använt de här i 100 år, känns det som, just Rexona i den här modellen. Jag gillar dem, luktar gott och fungerar bra. Skulle absolut kunna köpa igen. Jag har en på gång just nu. Efter det kommer jag nog prova ett annat märke. Sen fick jag hem ett litet provutskick, eller vad man ska säga. Det är från Mantel. Då är det 3 av deras bästsäljare, tror jag det. Så fick jag hem, man kunde registrera sig, så fick man hem 3 prover då. Då är det Overnight Mask, Moisturizer och Ultra Protect Moisturizer. Och ja, den här The Rich Cream, den älskade jag. Och det här är bara 2 ml och det tror jag det var. Står det så? Ja, 2 ml. Och det räckte faktiskt några gånger. Och just den här vart jag förälskad i, så den står ju på önskelistan. Men jag såg att den var ganska dyr, men den står på min önskelista, som sagt. Och så har jag ett läppbalsam från Bibella. Det är ett handgjort, eller vad man ska säga. Det är ett märke från USA med bivax och ja, det ser ut så här. Jättehärlig. Jag har flera stycken sån här. Och de räcker länge och man behöver inte smörja på hela tiden, utan det är liksom... Nej, de är skitbra. Så absolut kunna köpa igen. Och så har jag gjort slut på en fotkräm från Starskin. Och då är det ju ett set med en spray, fotfil och den här. Och en väldigt lätt i konsistensen. Eller lätt, väldigt rinnig helt enkelt. Men den fungerar bra, luktar... Svag pepparmint, tror jag. Ursäkta. Ja, skulle absolut kunna köpa det här setet igen. Nu har jag ju sprayen kvar, så jag lägger ju ta slut på den också. Men gud, ursäkta, min hals skulle ha haft lite vatten. Men det har jag ju inte i närheten, klart. Här är också en produkt som jag älskar. Det är från Polar. Fick i en Look Fantastic. Alltså den luktar ju. Ja, det är väl inte... Den luktar skitgott. Det är kanske inte så bra att det, hudvård till ansiktet luktar gott då. Det förökar man mycket parfymer och sånt där. Men jag tycker om det i alla fall. För jag vill det. Antingen ska det inte lukta någonting, eller så ska det lukta gott. För jag har fått flera produkter som inte luktar gott.
ja, den här, alltså hyn vart sammetslen när man smorde in sig, återfuktad och, nej gud, alltså den här vill jag absolut köpa i full size. Så vi får se efter jul då. Om det blir lite mellandagsrea så ska jag passa på det, för den här tyckte jag verkligen om. Gjorde jag. Ja. Och man har varit jättemjuk och len och återfuktad. Bra. Nästa produkt då. En cleanser från Fresh. Ja. Soy face cleanser. Alltså, jag får för mig att den här luktar gurka, men det är väl inte så. Jag vet inte, men ja, en helt okej. Ja, det står, eller det är ju soja, men jag får för mig att inte soja luktar så här. Så vi säger gurka, men det är säkert inte rätt. Men oj, nu sparkar jag på stolen. Ja, en helt okej ansiktsrengöring. Ja, vad har jag att säga om det här? Ja. Eftersom jag inte kommer ihåg riktigt så lär det ju inte vara något sådär super. Mer än att de är okej. Och så har vi en... ett serum från Verso. Ett återfuktande, eller nej, ett fuktgivande serum med niacinamid. Och min hud tycker jag om niacinamid väldigt mycket, har jag med. Så ja, den här var väldigt rinnig i konsistensen och just den här förpackningen var väl inte det bästa. Därför det, jag hade den stående så här och när jag öppnade den så bara allting. Så jag fick vara försiktig när jag öppnade den. Annars rann allting ut. Och så köpte jag två stycken chic mask från Dollar. Ja, alltså passformen, det var liksom halva min panna vart täckt, så den liksom räckte inte upp över hela ansiktet. Ja, det var väl inget att hänga i julgranen, eller vad man ska säga, nu när julen snart är här. Och så har jag två ögonmasker. En från Starskin och en från Makeup Mecca. Och jag måste ju säga att jag gillar faktiskt Makeup Meccas bättre. Kan jag säga. Än Starskin. Faktiskt. De sitter bättre och det känns, eller de känns mer återfuktande än vad den här gör. Så... jag föredrar Makeup Meccas. Och så har jag två till sheet mask. Jag kan inte ens säga det här. Det blir sheet och sheet och hit och dit och allting. En från Budgie och en från The Same. Ja. Jag kan ju säga att jag tyckte om Budgies väldigt mycket. Det var en sån här härlig geléig mask, eller vad man ska säga. Kylande. Väldigt återfuktande. Och, men ja, den här skulle jag absolut kunna köpa igen. Jag tyckte den var jättebra. Och den här då. Passformen var bra. Ja. Den var billig, tror jag. Eller ja, det var den. Runt 20, 30 kronor kanske. Ja, den kändes bra helt enkelt. Ja, så var det.
Ja, det var månadens emptis. Det vart ju lite grann, fast jag inte tror det, början på månaden. Jag tänker varje gång att ingenting kommer ta slut, men det gör ju det. Helt enkelt. Ja. Jag länkar ju produkterna och så får ni ha det så jättebra tills vi ses i nästa video.